Nya förening Elektriska AB i Stockholm. Huvudkontor Ludvika, verkstäder Ludvika och Arbrå. Kan man gå hemma? Hissa. Jag tror att de här importerade hissar från Tyskland från företaget heter Kleidist. Jag väljer våningen först. Åh jäklar i helvete. Vi trycker på den här sidan först. Pass på, rätt i grunden. Fan vad fort den går. Sen tippa. Det är slut att rotera. Nu är vi uppe här. Tryck på 16. Vilket äckligt. Kör. Blixtra till där uppe. Nej. Jo. Dåliga bromsar. Testa att tvärvända. Det går inte med den här, den har väntat. Yeah, this is very big box, you know.